Det är gott med smörgåsnis. Mm. Mm. Ja, det är fantastiskt att äta. Har du sovit gott? Mm. Det var gott. Ja. Går det bra att sova hos farmor och farfar? Mm. Ja, det är bra. Jättebra. För då kan du stanna mycket längre. Ja, då kan du stanna mycket längre. Vad skojigt det var det. Var jag farfar? Filma farfar. Du vet att man ska skratta upp sig när man tar kort. Ja. Ja, då ska man skratta. Men du får börja tala lite snart. Ja, men det gör han ju. Han svarar. Och så bajsa pottan. Ja, det kommer senare. Nej. Mm. Du säger nog en del ord fast inte vi uppfattar dem. Tror jag.